Den senaste veckan har det varit oroligt i stadsdelarna Hageby och Klockaretorpet i Norrköping. Bilar har satts i brand och ungdomar har kastat sten mot blåljuspersonal. Jag skulle nog inte vilja gå här ensam, utan man försöker gå dubbelt. Man vågar knappt gå ut här ute. Man är rädd att bli överfallen. Polisen får på ett sätt skylla sig lite själva också. Är man otrevlig mot oss, då blir man ju bemött otrevligt tillbaka också liksom. Stenen for genom rutan och träffade chauffören på armen. Alla i bilen slogs ut utav smällen. Tre utav brandmännen fick åka till sjukhus. Ingen blev någon större fysisk skada, men den såren i själen var naturligtvis oändliga. När man ser på nyheterna om stenkastningen och bilbränderna i förorten blir man lätt besviken och arg. Än så länge har vi inte den problematiken där jag bor. Men man kan aldrig ta något för givet. Man kan inte heller rädda hela världen. Men man kan försöka dra sitt strå till stacken. Jag heter Elmedin, jag är 19 år och bor på plantering i Helsingborg. Jag älskar plantan och jag är stolt över mitt bostadsområde. I april 2015 blev jag NBU-ambassadör. NBU startade efter en lång tids oroligheter i Göteborg eller i hela Sverige. Och kulminerade när en 6 kilo tung sten for genom rutan på en av våra bilar under utryckning. Alla brandmän i den bilen blev ju väldigt, väldigt chockade. Det känns när jag pratar om det, men... Det blev personligt för mig för att min man arbetar som brandman. Jag tänkte att herregud, vad ska jag göra? Jag kan ju inte göra någonting. Och då vände sig min man till mig och så sa han så här, men du som jobbar med ungdomar, du kan väl göra någonting. Du måste ju kunna träffas och prata och försöka förstå varandra. Så dagen efter så gick jag tillbaka till jobbet och satte mig ner och började skriva på en idé som blev människan bakom uniformen. NBU startades i Göteborg 2009. Projektet blev så lyckat att den spreds över hela landet. Bland annat till min hemstad Helsingborg. NBU funkar så här. En grupp på cirka 10 ungdomar mellan 15 till 20 år får under 10 veckor en kväll i veckan träffas för att prova på hur det är att jobba som polis, ambulans, räddningstjänsten samt lära sig hur socialtjänsten och fritids fungerar. Samtidigt får människan bakom uniformen lära känna ungdomen under kepsen. När utbildningen är färdig har man chansen att få bli NBU-ambassadör. Tjena! Detta är några av mina NBU-kompisar. Mitt namn är Zeynab, jag är 22 år gammal och för mig betyder NBU gemenskap. Mitt namn är Diala, jag är 20 år gammal. För mig betyder en by möjligheter. Mitt namn är Dennis, jag är 18 år gammal och för mig betyder en by förståelse. Mitt namn är Shahed, jag är 16 år gammal och för mig betyder en by trygghet. Jag tror en by kan göra skillnad i förorten. Det handlar om att komma ut med vad det betyder. Det handlar om att ungdomar förstår vad en by betyder och vad det gör för skillnad. Första gången jag var i kontakt med en by var på områdesdagen som var på planteringen där jag bor. En by har varit till det bättre eller till det goda. Jag heter Malin och jag har jobbat som polis i 7 år.
Jag har varit med i en by nu under ett halvår. Det har varit jätteroligt och träffa de här fantastiska ungdomarna. Mitt namn är Hampus och jag jobbar som polis här i Helsingborg. Detta är första gången jag är med i en by och vi har haft fruktansvärt roligt. Och det är väldigt, väldigt givande för alla ungdomar men även för mig och min kollega. Jag heter Samuel, jag är ambulanssjuksköterska sedan 11 år tillbaka. Sist satt med en by i 3,5 år. Jag tycker det är en viktig dialog med ungdomarna. De får komma hit och testa på vårt yrke och se hur det fungerar i verkligheten. Det är ju samarbetet oss emellan som gör en by till vad det är. Vi får vidgade förståelse för varandra och hur vi kan hjälpa varandra. Jag heter Viktor Sandström, jag är brandman och jag jobbar med NBI tillsammans med Håkan här. Jag tycker att det är jätteroligt att jobba med NBI. NBI borde finnas överallt i hela Sverige, då jag tycker att det är väldigt givande. Hej, jag heter Håkan Skog och jag är brandman och jag jobbar för räddningstjänsten med NBI och jag är mycket stolt över detta. Jag har jobbat med NBI sedan hösten 2013. Min roll inom NBI är att lära ungdomarna brand och trafikolyckor. Jag heter Christer Engå och är förbundsdirektör för räddningstjänsten Skåne och Väst. Räddningstjänsten ska vara en aktör i samhället för att jobba mot segregation, utanförskap, fysisk och psykisk ohälsa. Allt för att öka tryggheten för våra medborgare. Ett sätt att uppnå dessa mål är att jobba med barn och ungdomar via NBU. Om vi kan vara en förebild via våra brandmän som jobbar med NBU så kan vi ge ungdomarna en bra start i livet. Och med det så får vi också ett socialt hållbart samhälle. Ja, hej, det är Linda från NBU. Du undrar, har du möjlighet att vara med på en övning vi har på Bandorama nästa vecka? Ja, men jättebra. Ses vi då. Jag heter Linda, jobbar i mobila teamet, socialtjänsten i Helsingborg. Mobila teamet är den delen av socialtjänsten som jobbar förebyggande och uppsökande. Vårt huvuduppdrag är att minska ungdomskriminalitet och öka tryggheten. I min tjänst är också samordnare för NBU här i Helsingborg. För att ännu fler ska få chansen att ta del av NBU så har vi skapat en mindre version i Helsingborg. Detta kallar vi för mini-NBU, då vi ambassadörer tillsammans med blåljuspersonalen under en kväll utbildar nyanlända. Förutom att få en inblick i de svenska uniformyrkena kan NBU och mini-NBU vara ett sätt att lättare komma in och förstå sitt nya hemland. När vi höll i första mini-NBU så lärde vi känna två killar från Afghanistan, Matti och Asif. Jag heter Asif. Jag heter Matti. Linda, rekommenderar till oss alltså NBU. Först var det lite jobbigt för att det var nya människor och ett nytt språk. Innan jag var rädd av polis att ja, polis är inte snälla för att de har uniform och de har vapen och sånt. Jag lärde mig mycket om polisen för att innan visste jag inte hur kan man träffa en polis i Sverige och hur är det socialen och hur är det räddningstjänsten och hur de jobbar och är det hårt eller är det svårt. Så vi visste inte, men nu vet jag. Matti och Asif blev så inspirerade på vårt mini-NBU att de ville fortsätta och försöka bli fullvärdiga NBU-ambassadörer. För andra ungdomar som kommer från andra länder, som till exempel Afghanistan, alltså Somalia, alltså araberländer. Så jag tror att NBU är jätteviktigt för dem också. Bästa med Sverige är att folk av Sverige är snälla. Och de har jätterespekt mot människorna. Men väder? Ja. Väder är inte så bra. Nej. Ja, för det är jättekallt. Efter 10 veckor var det dags för en liten ceremoni. Det har varit en jättespännande termin och jag lämnar över till Sven Holgersson. Tack så mycket. Trevligt att se er och jag hoppas att ni har haft en jättebra termin. Vi ska dela ut ett antal intyg och vi börjar med SF. Varsågod, kom fram. Tack för denna terminen och lycka till i fortsättningen. Varsågod.
Sen vill vi ha fram Matti. Tack så bra. Lycka till i fortsättningen. Varsågod. Det är helt fantastiskt att de verkligen vill komma och titta på både blåljus och blåljusorganisationen och sociala och fritids och det funkar i Sverige och få en inblick och se framförallt att de går tillbaka ut i samhället, träffar andra ungdomar och berättar vilken förträffliga organisation vi har i Sverige. Det bästa med NBU det är ungdomarna. Jag trodde från början att jag skulle kunna lära dem någonting, men det är ömsesidigt lärande. Jag har lärt mig fantastiskt mycket av ungdomarna. Vi behöver varandra i vårt samhälle för att det ska funka. Så att syftet var att mötas och försöka förstå varandra. Och målet att få mer kunskap om varandra och faktiskt inte tycka illa om varandra. Jag tror att NBU är bra för samhället därför att det är en chans för ungdomar och invånare att träffa oss människor som är bakom uniformen och föra en dialog där vi inte träffar varandra på en skadeplats utan mer avslappnade former. Tack vare NBU så har vi fått två ungdomar att bli intresserade av ambulanssjukvården och dessa har börjat läsa till sjuksköterska. Det är faktiskt tack vare NBU jag har bestämt mig för att läsa till ambulanssjuksköterska. Och både Martin och Samuel har stöttat mig genom detta. Jag träffar fantastiska ungdomar som har drömmar här i livet och de får känna på lite hur det är att vara polis, ambulans och räddningstjänst och vi tycker det är fantastiskt. Jag hoppas att fler städer i framtiden kommer att satsa på det här med NBU. Ett jätteviktigt samarbete. Det är ett fantastiskt fint initiativ tycker jag. Och det som är speciellt roligt är att det är så många som är med och samverkar runt omkring det. Många olika verksamheter i kommunen, men också med polisen, ambulansen och räddningstjänsten. För en sån stad som Helsingborg är det fantastiskt bra att ungdomarna får ett ansikte på alla de fantastiska medarbetare som jobbar med trygghet och säkerhet i vårt samhälle. Så tummen upp för NBU. NBU har betytt jättemycket för oss som brandmän. Vi vågar möta ungdomarna. Vi har lärt oss otroligt mycket utav det. Det är den stora vinsten för oss och för mig. NBU är en trygghet för mig. Att komma hit och känna sig trygg i gemenskapen vi har byggt tillsammans. Det är något som betyder mycket för mig. Gemenskapen vi har byggt tillsammans hoppas jag vi kan sprida ut i samhället. NBU kan göra väldigt stor skillnad för alla människor i samhället. Alla. Och precis. Alla har ju en väldigt bra användning av alla kunskaper vi får lära oss här. Vilket alltid är bra att veta. Det är livsviktiga grejer. NBU kan göra mig glad när jag kommer hit och träffar mina vänner. Och mitt engagemang i NBU skulle kunna bidra till att uniformsbärarna inte behöver vara rädda för att utföra sitt yrke. Så skulle det göra mig jätteglad. För deras yrke är otroligt viktigt. Jag är på en linje nu att jag går upp och upp. Jag går inte ner och ner. Tack för NBU för att jag har många kompisar. Kom igen nu! Jag blir polis i framtiden. Jag tror Asif kommer att kunna bli en utmärkt polis. Ge inte upp. Hoppas du som har tittat fått lite inspiration till att det går att göra skillnad.
Är du mellan 15 till 20 år och en bu finns i din närhet, då är du varmt välkommen att söka till en bu.